Man har ju liksom ingen fritid. Eller ja, lite har man det, men det är många, alltså. Då var man ju tvungen att handla och göra något annat. Hämta ungarna på dagis. Så, de fick ju knappt se. De fick ju knappt se något annat än vägen till och från dagis. Men först när någon ställde mot väggen och frågade hur det var egentligen som jag kunde, ja, men försöka inse. Det krävs ju en del liksom, egen rannsakan. Är det värt det?